Håkan. Dan. Hej, Björne. Ja, Dan, det var bra att du kunde komma. Du har låst upp och förberett allting. Ja, jag har förberett. Ja, kanonbra. Och Björn kommer att göra kontrollen. Mm, okay. Och jag kommer att vara med och ställa en del frågor till. Sen har jag hört att du kommer inte vara med hela tiden. Men vi har, nej, just det. Men vi har möjlighet att ringa dig om det skulle, så absolut, du kan stötta upp här. Jättebra, absolut, jättebra. Och det var ju lätt att hitta hit. Skyddsrumsskylten sitter ju där, så att... Ja. Det är väl inte, och du har alla papper eller skulle du ha? Ja, då är det väl inte så mycket att prata om, utan då drar vi igång kontrollen. Och så ringer vi om det är någonting. Bra. Ja, absolut. Ja, kanon. Tack. Ja, Björn, nu är vi på utsidan skyddsrummet. Ja. Och då... Är det någon typ av ventil? Jag vet inte riktigt vad är det för något. Ja, det kallas för SV-ventil. Den är singelfylld ventil. Mm. Den har två funktioner. Dels så släpper den ut luften ifrån skyddsrummet. Mm. Och dels så hindrar den stötvågen från att tränga in. Okej. Okay. Och då ska man också kontrollera att ringen är okej. Okay, att bultarna är okej. Okay. Mm. Det finns en äldre modell med en bygel över. Mm. Och enklaste sättet att kontrollera att det är... fullt med singel i de här, det är att man släcker ljuset på en sida. Ställer sig där och tittar om det strömmar ljus igen. Och det har du gjort? Det har jag gjort, och de här är okej. Okay. De är helt okej. Okay. Ja, vad bra. Ja, då går vi vidare till dörren. Ja. Vi ändå så, det här är ju dörren in till skyddsrummet. Ja. Och då, när jag gör en kontroll, då tittar jag ju översiktligt över hur dörren ser ut. Mm. Jag kollar så att alla ställskruvarna sitter, smörjningsnipplarna, hur den hänger i dörröppningen. Och sen provar jag dörren. Okej. Okay. Och det ser bra ut här? Det ser jättebra ut. Och jag kollar även att gångjärnen på de här äldre dörrarna är hela och att de funkar. Och när du testar dörren, det är bara att prova om den går att stänga eller? Jajamensan. Och så finns det en märkskylt på dörren som talar om att den är godkänd. Okej. Okay. Ja, det här är en gammal dörr från Hellbergs industri, men det är helt okej. Okay. Ja då. Men du, den här ser väl lite racklig ut. Den glappar. Ja. Men det kan vara så att om man drar åt den för mycket så blir den väldigt trög. Och sen så går det inte att dra ner, stänga handtaget. Okej. Okay. I och med att han glappar, nu glappar han inte. Nej. Det är bara lilla handtaget här, men det är ingen fara med det. Det är helt okej. Okay. Man provar att det funkar. Ser ut, ser jättebra ut. Sen öppnar man dörrbladet. Då ser man hur tätningslisten ser ut. Och här har man ju då bytt tätningslisten från den gamla Divinucell. Ja, är det hela det här man byter? Hela den svarta? Eller? Hela den svarta. Okay. Och den består av en stötupptagande list och en gastätlist som ligger i ett spår. Det är två lister egentligen? Ja. Och den ska vara hel, sitta fast ordentligt. Men den ser ju bra ut tycker jag. Ser jättebra ut. Men det här ska sitta upp eller... Det ska sitta uppe. Det ska sitta uppe. Det ska sitta uppe. Det finns i checklistan att gastäta listen ska också vara på plats i de här. Men det finns undantag. Okay. För i fasta luftslussar, gasfång, där behöver inte den gastäta listen sitta. Okay. Men det här är en fast luftsluss. Det är en fast luftsluss. Men nu gick det jättebra att stänga dörren i alla fall. Och du gör det inget om den här sitter? Det gör inget alls. Det är bara bra. Slipper man jobbet med att ta bort det. Bra. Ja, men då går vi vidare. Det gör vi. Ja, Björn, nu är vi i skyddsrummet och här är en dörr. Vad är det här för dörr? Det är en gasdörr. Den yttre dörren är en stötvågsdörr. Den inre dörren i luftslussen är en gasdörr. Okej. Okay. Nu är den stängd. Den är stängd. Hur gör du nu? Kollar vi på handtagen här om de fungerar. Känner på dem. Det är helt okej. Okay. Nu är den här lite tajt kanske, för det ska vara en springa mellan dörren och karmen på 3-7 mm. Okej. Okay. Och så prövar vi hur den går. Gnissla lite. Det kan ju bero då på att det inte finns glidbrickor. Okay. Eller att det inte är smooth. Nu var inte det här så farligt. Det låter otrevligt. Den fungerar väldigt bra. En glidbricka, vad är det för något? Ja, det är den som ligger mellan gångjärnen. Så att dörren kan glida på den.
Men du, den andra dörren som vi tittar på, den var ju lister på. Finns inget, här finns inga lister. Ja, det finns ett spår här för listen. Det finns en gaslist till den här dörren. Det ska ligga i skyddsrumsförrådet. Ja, den ska ligga i skyddsrummet. I en tätbehållare. Inget talk ska det vara i. Okay. Utan det ska bara ligga där och gosa, får vi kolla det sen? Är det någon annan ingen anmärkning? Eller? Ja, det finns lite saxsprintar som ska sitta så gångjärnstapparna sitter kvar. Det finns även en märkskylt på den här dörren. Okej, okay. Och det man, finns? Ja, man kollar att den är godkänd. Okej, okay. Då går vi vidare igen. Björn, nu står jag och hänger på en stege. Och det är väl i och för sig bra. Men jag tror att det är en stege. Eller ja, är det något stegjärn annat? Kallas det. Stegjärn kallas det. Jajamän, de är ingjutna i väggen. Men måste de sitta här så är det? Ja, det är för att underlätta utrymningen genom den här reservutgången som vi ser här. Okay. Det är så högt upp till kanten så för att komma upp dit så behöver man några steg. Men vad är det här då? Är det? Det är betongelement. Det är ett stötvågsskydd. Okay. Och strålningsskydd. Det fungerar som betongväggen i övrigt. Mm. Är det tänkt? Men det här är den jävla klossen. Varför sitter de där? Det är träkilar som gör att stenarna, betongstenarna, betongelementen pressas in och sitter ordentligt fast i den här ingjutningsramen som sitter där. Okay. Och balken håller träkilarna på plats. Mm. Och bultarna håller balken på plats. Men vad ska man ha dem här till? Vad är det för att man ska komma ut? Eller? Ja, det är ju en reservutgång. Ja. Och för att komma ut här så ska man lyfta bort dem där. Okay. De sitter på plats nu för ett stötvågsskydd. Så att inte skyddsrummet blir oanvändbart. Okay. Så händer det någonting så ska de här sitta på plats. Mm. Nu säger myndigheten då att alla betongelement ska ligga i skyddsrumsrådet. Okay. Då är det ett fel det här. Det räknas som lös utrustning betongelementen. Ja. Det behöver inte vara ett fel. Är det till exempel motfyllt på utsidan så att jorden går upp ovanför öppningen. Motfyllt. Eller också kan de vara fogade. Okay. Och då får de sitta kvar på plats. För att det är för mycket besvär med att plocka bort det. Och plockar man bort stenarna om det är motfyllt så ramlar det in grus, singel, som ska vara utanför. Men vad är det här på utsidan här då? Här är det ett stigschack på utsidan. Okej. Okay. Och det, du vet ju att det finns? Det har jag sett på utsidan, okay. Ja. Du, när jag står så här och känner det drar som tusan här. Ja, det är ju så. Så eftersom det inte är motfyllt och stenarna inte är fogade från början. Så ska de plockas ner och läggas i skyddsrumsförrådet. Stenar, träkil, balk och skruvar. Så det här är ett fel alltså? Ja. Plockas ner, läggas i förrådet? Ja. Men ja, då blir det hål rätt ut. Ja, så det är inbrottsrisken. Det blir ju väldigt stor risk för inbrott. Mm. Och det kan man lösa genom att sätta ett galler här på insidan till exempel. Och sen så är det väldigt bra för rökevakuering om det skulle hända någonting här. Okej. Okay. Brandkår vill gärna att man ska kunna rökevakuera källan. Men om vi bara tittar och studerar på skyddsrumsfunktionen, då är det ett fel. Då är det ett fel. Och det kommer du att anmärka på? Ja. Okej, då vet vi det. Björn, nu är vi framme vid vatten, golvbrunn. Hur tänker du nu? Jag tittar ju då på infästningar och ser om det kan fungera. Det är ju det som är det viktiga. Mm, mm. Och om jag tittar på det här nu så ser jag att det saknas ju kranen och handvreden för att kunna sätta på och stänga av vattnet. Och sen lossar jag på golvbrunnssilen och tittar på den och ser om det fungerar. Blir det här någon anmärkning nu i checklistan eller? Det beror på om det finns kran och avstängningsventiler i skyddsrumsförrådet. Måste ju kontrollera det först enligt checklistan. Mm, okay. Det är den som gäller. Mm. Och det är okej då om det ligger i förrådet? Ja, det är jätteokej. Jag tänkte på en annan. Det står en skylt här om avstängningsventiler i ett annat angränsande rum. Vad är det? Ja, det är jättebra. För man ska ju stänga av ventilerna i händelse av krig. Man ska fylla vattenkärlen. Mm. Och sen ska man stänga av ventilerna så att det inte blir risk för översvämningar in i skyddsrummet. Okej. Okay. Då är det bra. Då är vattendelen. Hur går det brunnen då? Hur? Ja, då har jag med mig en liten skruvmejsel för att kunna öppna locket utan att jag ska bli allt för skitig. Okay. Det brukar vara lite smutsigt. Det såg inte bra. Det var ingen fara med den här. Okay. Den är lite dammig och så eländig, men det är ingen större fara. Så nej. Har en golvbrunnsnyckel för att kunna kontrollera spindeln också om den fungerar. Den är ju avstängningsbar den här golvbrunnen. Och den funkar hur bra som helst. Mm. Så
Så den här golvbrunnen, den behöver bara rengöras lite grann. Mm. Annars är det ingen fara alls. Okay. Men du, jag ser det är lite rost där. Ja, men det är inte alls någon fara. Det är ingen gravrost, utan det är bara lite ytrost. Så städning, och sen kanske vaktmästarna kan göra en gång om året eller något sånt, eller fastighetsskötarna spola vatten så att man fyller upp vattenlåset och ser till så att spindeln är okej. Ja, det är bra, bra. Sen kikar jag när jag har gjort det här. Då tittar jag i checklistan vilka punkter som ska kontrolleras. Kontrolleras det? Ja. Det är ju infästningar och det slang och strålor står det här. Det ska ju ligga i skyddsrumsområdet. Men det kollar du sen eller? Det kollar jag sen. Okej. Ja, jag får ju gå tillbaka till checklistan när jag väl har gjort mina punkter. Men det här ser jättebra ut. Bra, då tar vi nästa punkt. Ja. Ja, Björn, utrymningslarm har väl inte så mycket med skyddsrum att göra. Hur har det kommit in här? Det är ju så att de har en verksamhet i det här skyddsrummet som gör att de kanske måste evakuera i händelse av brand, och då är det bra om de blir medvetna om det här nere i skyddsrummet. Och då har man ju dragit in kablar på något vis. Mm. Och det ska vi då kontrollera i stommen hur det ser ut. Mm. Och det ser man, jag såg där lite borta, så det är faktiskt hård rakt in med, genom väggen. Det är ju så att det är en ny installation säkert, och om man inte använt befintliga genomföringar så borrar man hål. Mm. Men det finns ju typlösningar på hur det ska göras. Okay, men är det inte okej? Det är ändå viktigt att det är ett utrymningslarm. Ja, det är helt okej. Okay. Ja. Bara man gör det enligt godkända typlösningar. Mm. Och det här, är inte det godkänt då? Det vet vi inte än. Det måste vi kolla på utsidan hur det ser ut av genomföringen. Okej. Då gör vi det. Då gör vi det. Bra. Ja, Björn. Nu, om vi tittar i taket så ser vi att här har ju fastighetsägaren varit väldigt smart och satt upp ljudbafflar. Det kan väl vara bra? Det är jättebra för akustiken här inne. Men vad har det med skyddsrummet att göra? Det har ingenting med skyddsrummet att göra i händelse av iordningställande för krig. Utan då ska de plockas ner. Och det är ju jättebra om det finns en demonteringsanvisning som ligger i skyddsrumsförrådet. Mm. Ja, bra. Men kommer du att tipsa fastighetsägaren om det? Eller? Det kan jag göra. Det gör jag till de fastighetsskötare jag träffar. Mm. Delar alltid ut tips. Om det är vettigt. Sen när vi ändå står här så ser jag en massa, ja, det är hela rad med lysrör här. Är det okej att ha så mycket skyddsrum? Det är helt okej att ha lysrör i skyddsrum. Det får inte vara för många för då blir det för varmt. Det finns reglerat också. Mm. Men det här är ganska många lysrör i det här skyddsrummet. Mm. Men vad som saknas på de här, det är fånganordningar. Så det kommer bli en anmärkning på det. Okej, då skriver du in i checklistan att den... Jajamensan. Okej. Troligtvis så har det suttit glober här från början. Och så har man bytt ut det för man har bytt verksamhet här nere. Och vill man ha bättre belysning. Det får man göra. Det är okej. Ja, vad bra. Ja, då går vi vidare. Ja. Okej, Björn, här har vi ett... Det jag läser här, sandfilter står där. Och jag ser någon burk. Jag kan läsa att det är någon fläkt. Och där är något plaströr, ursäkta sparka på, men här är rör, här är någon ventil också. Alltså, vad är allt detta för någonting? Och vad gör du nu? Ja, det här är ju då den fläkten som förser skyddsrummet med uteluft. Okej. I händelse av. Och den kommer härifrån då, eller? Nej, den kommer från sandfiltret i detta fall. Det är ett gammalt skyddsrum som är byggt på 60-talet. Mm. Då handlar det mycket, väldigt mycket sandfilter. Och de byts ju ut när det finns pengar till kolfilter, ett nyare system. Mm. Men det har inte skett i det här fallet. Okej, okay. Men sandfiltret, är det bakom här nu? Eller? Ja, man ser det på kanalen här nere, att den går ut genom den väggen. Okay. Och antingen så ligger det precis utanför eller också ligger det en bit bort. Okay. Det ser man i korridoren utanför. Så vad jag gör i det här fallet är att jag hämtar då en fläkt kanske i skyddsrumsförrådet och ansluter den här på fläkten. Fläktaxeln. Och så drar jag igång. Testar om den funkar. Okej, ja, det känner jag här nu där. Ja. I det här fallet nu så är det så att luftmängdsmätaren som sitter här. Okej, det är den det. Den ska visa att det passerar luft igenom från sandfiltret ut till den här tilluftskanalen. Som sprider luften in i skyddsrummet. Men det finns ju ingenting här. Nej, det är någon som har böjt av visan här. Så den här luftmängdsmätaren måste bytas ut.
Okej, och det finns så man kan byta ut den här? Det finns att få tag i. Det finns tillverkare på det i Sverige. Okej, jättebra. Men nu en sak som jag inte sa någonting om. Vad är det här för det hål som sitter där? Ja, det kallas för SP-ventil. Okej. Det betyder skyddsplåtsventil. Mm. Skyddsplåten är den här som sitter här. Och så sitter det fyra bultar i det här fallet. Det är till för fredsventilation. Nu har jag sett sådana här, men då är det fler inhål. Ja. TV 74 finns det, tekniska bestämmelser 74. Mm. Då kom det nya sådana här SP-ventiler. Och de var det fyra hål i. Okej. Så det här är en hybrid mellan NSKR och TV 74. Mm. Men det är okej att ha så? Det helt okej, det funkar. Mm. Det ska finnas... Man ser på ingjutningsramen att det är godkänt ingjutningsgods och så vidare. Och den här sitter här, hänger här, det är helt okej? Också. Nej, den ska in i skyddsrumsförrådet tillsammans med bultarna. Och så finns det en packning man monterar om det skulle i ordning ställas. Mm. Och, men det gör du någon notering om det? Det skriver jag i och protokollet. Och även den här? Jajamensan, skriver alltid i protokollet. Och sandfiltren är ju alltid ett fel. Okej. Så det ska också dokumenteras i Och du har varit och sett att det finns ett sandfilter här? Ja. Det såg jag när jag gick in. Okej, okay, bra. Ja, då går vi vidare. Ja. Ja, Björn. Nu här är mycket grejer. Det är krokar och det är elprylar. Och här är, sitter någon ventil åt något slag. Vad är, ska vi börja med elen? Ja, det kan vi göra. Om man tittar nu på elen så ska det ju finnas en elcentral i de här skyddsrummen. I den här typen av skyddsrum. Och då ska det vara ett elschema till den också och det ska framgå klart och tydligt vad som är uppsäkrat. Okej. Okay. Jag testade en jag tryckte på knappen, det hände ju ingenting. Nej. Ska det inte slockna? Ja, det är helt riktigt. Det ska vara manuellt reglerbart till och från. Men i det här fallet så har man installerat en akustikdetektor. Okej. Okay. Och tyvärr så har man inte gjort någon förbikoppling på den. Antingen så gör man det eller också så får man ta bort den så att man uppfyller skyddsrumsreglerna. Men då finns ju ingen ljus alls. Jo, man har ju knapparna då. Okej, okej. Men i det här fallet så kommer det att bli en klar anmärkning till. Ja, ja, definitivt. Ja. Så är det. Sen har man installerat något blixtljus här också och det är ju helt okej. Men det är genomföringarna då bara som kanske är lite tokiga. Men de har vi pratat om förut, ja. Alla genomföringarna, att de blir anmärkning på. Det är riktigt. Men den här, ja... Knäpp. Det är en så kallad övertrycksventil. Okay. När man i ordning ställer skyddsrummet så täpper man ju igen alla öppningar. Såna här SP-ventiler vi pratade om förut, fredsventilationen. Mm. Man stänger dörrarna, man sätter i packningar i dem och så vidare. Och då blir det ju väldigt tätt där inne. Mm. Och när man då vevar fläktarna för att suga in uteluften så man får luft här inne i skyddsrummet då. Och man kan vistas. Mm. Då måste ju luften ta vägen någonstans. Och då går den ut via de här övertrycksventilerna som det heter. Okay. De öppnas automatiskt när det blir ett övertryck här inne i skyddsrummet. Men den ser väldigt enkel och simpel ut, men ja. Den är helt okej. Okay. Ja, den är godkänd. Det finns godkännande märkning på den. Men då, det räcker med en då? En per fläkt. Okej, okay. Men då ska vi leta reda på en till på något? Ja, okay. Det är riktigt. Och de ventilerar ut genom luftslussen som tidigare med den gasfång. Ja, vad bra. Men då har vi betat av de här bitarna också. Ja. Då går vi vidare. Och har vi också beskriva upp här. Ja. Förrådet, Björn, hur var det med det nu? Det hade du gjort, allt är klart och besiktat och alla grejer finns där och du har gjort noteringar i checklistan. Ja, alla grejer finns inte utan jag har gjort felanmärkningar på det som saknas som måste kompletteras. Mm. Mm. Sen så står det en massa grejer där inne som inte ska vara där. Det får inte vara det enligt myndigheten. Utrymmet ska vara separat och låst. Så det ska vi åtgärdas också. Kommer du att göra någon notering om det? Utan du bara... Ja, det skrivs en anmärkning i protokollet om det. Det gör det. Mm. Vad som däremot inte skrivs är ju till exempel att golvbrunnen bör kontrolleras en gång om året. Fylla på lite vatten så att inte vattenlåset dunstar och så vidare. Mm. Den dörren som vi gick förbi förut, den är ju en fredsdörr. Hur hanterar du den då? Den ska ju demonteras vid iordningställandet. Mm. Det framgår ju inte... utav de handlingar som finns i skyddsrumsförrådet, hur man ska iordningställa skyddsrummet, utan man får vara lite klurig. Som regel får man tänka så här att det ska vara rena betongväggar. Det ska inte vara någonting här inne som kan börja brinna. För det är krig, så blir det krig. Så då ska det bara vara betong överallt. Men det
också en liten notering som görs egentligen bara att det ska ställas i ordning och tas bort? Nej. Det gör inte det? Nej. Men det är då han får vara lite uppmärksam bara på det. Ja, ja. Det finns liksom inget i ordningställande direktiv i det här. Nej, men det är bra. Bra. Ska vi försöka se ihop det här nu på sluttampen? Vi har ju gått runt och kikat lite grann. Du har fört alla anteckningar. Ja. Du har allting under kontroll. Och nu har vi fastighetsägarens representant med oss också. Jajamän. Och jag hoppas att du har förklarat för honom nu så att han vet vad som gäller. Vad kommer att hända med alla de här uppgifterna nu som du har skrivit? Du har kryssat och skrivit åt alla håll. Du har papper till, jag vet inte hur mycket papper du har. Ja, det är gott om sidor. Det är 67 sidor. Ja, okej, 67 sidor. Det är inte alla punkter som behöver kontrolleras. Det beror på vilken typ av skyddsrum det är. Så och det ska, alla det ska de begripa sen också, eller? Det kommer ut i ett speciellt föreläggande och utlåtande från myndigheten. Aha. Jag fyller i de fel eller rätt som finns på det här skyddsrummet. Mm. Sen skickar jag in den tillsammans med protokollet tillsammans med bilder till MSB. Okay. Mm. Tittar de på det, skriver ihop ett riktigt föreläggande och utlåtande och skickar till fastighetsägaren. Mm. I det här fallet som är du. Mm. Och sen får du se till så att det hamnar på rätt ställe. Åtgärda. Ja. Det är ditt ansvar som fastighetsägare att åtgärda de fel som finns. Sen finns det vissa fel då som är ersättningsberättigade. Men det är alltså, jag skriver upp de här. Men myndigheten kanske inte har pengar för att betala ut det. Så då kommer inte det med i utlåtandet till dig. Eller föreläggandet. Det står inte med där. Men det finns redan angivet. Så de har koll på det. Men du har ju tipsat fastighetsägarna om en del småtips som man kan ha med sig. Hur hanteras de? Får de bara lyssna? Eller hur? Ja, vad man kan göra det är att om man är intresserad så kan man ju läsa skyddsrumsreglerna. Och det finns på MSB:s hemsida. Mm. Och vad som gäller om underhåll och sånt där också. Annars så, jag gör ingenting mer åt det här. Det är mitt uppdrag i slut. Mm. Och annars är det den informationen som Dan har fått, det är den han får nu. Ja. Och så får han suga åt sig dem. Om man inte är intresserad av att leta efter egen information. Okay. Men det är bra. Ja, då är det bara du skickar in. Och så hoppas vi på det bästa. Ja, så får jag komma tillbaka och kontrollera. Att skyddsrummet blir i ordningställt ordentligt som det ska vara. Bra. Absolut. Och göra en besiktning sen då. Efterkontroll. Då hör du av lite mer. Ja. Jättebra. Okej. Tack så mycket. Tack. Tack så bra. Tack.